63, Antichristum Notum. I en trädgård utanför Aten sitter tre män och försöker analysera och knäcka koden till vad moral och etik är för någonting. Den ena mannen, den naturvetaren, läkaren Sokrates, som var lärare till Platon, matematiker, politiker, som i sin tur var lärare till Aristoteles, som uppställde lagarna för det mänskliga tänkandet, logiken. Aristoteles var med sin logik mycket fast anknuten till den största krigaren någonsin, nämligen Alexander den Store, som i sin tur var son till Filip den andra. Ämnet var moral och etik. Vi tänker då på all den otroliga omoral som finns bland alla människor, inte minst bland de så att säga etablerade politiker eller forskningsarbetare eller vad som helst. Nu knäcker vi koden. Sokrates han sa när det gäller moral och etik: den som vet rätt handlar oftast rätt. Medan Platon sa: drift och böjelse kan förmå oss att handla mot bättre vetande. Platon hade sin trädgård, Academia kallade han för, därefter Akademi. Vi har ju många grekiska namn i Sverige, hela världen. I Sverige sa vi demokrati, och det sa de runt om i hela fria världen. Det betyder ju folkstyre. Demos betyder folk och krati betyder styre. Vi har nu kommit fram till Sokrates som fick tömma sin egen giftbägare på grund av hans verkligen kontroversiella vetenskapliga teorier. Platon gick vidare och ansågs som en väldigt frisk och naturlig människa. Vi har fått ett begrepp från honom, platonisk kärlek, det kommer från Platon. Det är en kärlek mellan människorna och deras moraliskt tänkande. Detta var alltså den grekiska intellektuella trion. Sokrates, Platon, Aristoteles. Aristoteles gjorde detta här att de kunde inte mäta pyramidernas höjd. Det var på 30-talet före Kristus. Alltså 30 antikristum notum. Platon sa: ställ er med ryggen mot pyramidmuren. Ungefär vid tiden på då när solen står som högst. Och där ni ser skuggan längst fram, där möter ni från pyramidryggen till den sista skuggbiten. Där har ni någorlunda exakt mått. Därav kom logiken. Logiskt tänkande. Och det står sig fortfarande.